Då säger vi hjärtligt välkomna till Studio AIK Live. Idag så ska vi prata med två stycken som inte befinner sig i Sverige. Vi ska prata med Ahmed Fakka som är utlånad och spelar på Island just nu. Och så ska vi prata med Tom Strandegård som ju numera spelar för IK Start i Norge. Välkommen till Studio AIK, Tom. Tack så mycket, kul att vara här. Du, nu har du varit i Norge ett år knappt. Berätta om livet i Norge, hur är det? Ja, men det är, jag stortrivs måste jag säga. Det är riktigt bra. Så jag känner mig som en äkta norrman. På vilket sätt, berätta? Nej, men det är så. Det är väl liksom fotbollslivet. Det är inte jättestor skillnad jämfört med Sverige egentligen, men du vet, man hänger ju med norrmän nu. Det blir lite norskt tugg ibland så där. Nej, men det är bara bra. Är det mycket mackor till lunch? Nej, faktiskt inte. Vi får bra lunch på anläggningen. Men det är andra. Min tjej äter mackor hela tiden alltså. Det är så. Ja. Men berätta bara inledningsvis om liksom, när den möjligheten kom. Först var det ju lån och sen så köptes du loss av klubben. Vad tänkte du när de först hörde av sig? Alltså, nu pratar vi ungefär ett år sedan då. Ja, egentligen var det tidigare än så. Det var ju på vintern där som jag var på provspel i 3-4 dagar. Men sen så hände det lite grejer kan man säga. Så att jag fick gå fönstret efter då, alltså på sommaren. Och då hade de ju lagt in den här köpoptionen. Sen kom jag hit, spelade en match, brann. Och då efter det sa coach att de skulle försöka så köpa loss mig. Och då tänkte jag bara att fotbollsmässigt så känns det riktigt bra. Jag utvecklades den lilla perioden jag var där. Och jag vet att jag har bra människor runt omkring mig, Magni, tränaren och även spelarna. Så jag tänkte att det var en perfekt möjlighet helt enkelt. Ja, ja. Ja, hur är nivån? För det är ju norska andra ligan vi pratar om här. Ja, men det är väl, det är klart att det inte är lika bra som allsvenskan, men det är ändå hög nivå måste jag säga. Norsk fotboll i sig är bättre än vad jag trodde att den skulle vara innan jag kom hit. Ja, ja för precis, för det pratas ju mycket om det jämförs ju ofta svensk fotboll, norsk fotboll, dansk fotboll också. Pratat lite om träningskultur, att den är lite annorlunda nu, att man tränar mycket hårdare. Har du upplevt det? Ja, det har jag verkligen alltså. De är monster här borta. Okej. Okay. Nej, men det är väl sådär. De liksom lägger 120 kilo på axlarna och sen så kör de knäböj tills de inte orkar gå mer. Typ så. Så när jag kom hit med mina, du vet, specialövningar, lite sådär axeldrag och lite sådana där skitövningar, så sa de bara sluta med det där och lasta på och lägg det på ryggen och köra bara. Och hur har det varit för dig då? Det har varit bra, jag har blivit jävligt mycket starkare. När jag kom hit så tog jag 80 typ i knäböj när man går djupt då. Och sen nu är det liksom, nu snackar vi 130 pannor, så det är utveckling alltså. 130? Ja, men då går jag inte hela vägen ner. Uh-huh. Utan kanske, du vet. Ja, men ändå, det är en jävla skillnad får man säga, från 80 till 130. Det får man verkligen säga, men det är ju sådär, de pushar ju sönder liksom. Men så länge man inte går sönder så är det lugnt. Ja, ja. De flesta AIK-are kanske kommer ihåg det med lite mer hår. Hur känns det att ta lite kortare hår nu då, Tom? Ja, det är ju det som det är helt enkelt. Det är för sent att göra någonting nu. Nej, men jag trivs alltså. Men tjejen blir inte lika glad kan man säga. Nej, okej. Okay. Det måste vara skönt att spela fotboll. Ja, det är det faktiskt. Det här jävla hårbandet som man alltid glömmer och sånt där, du vet. Så det blir en mindre grej att tänka på. Jag trivs alltså. Känner mig lite ljusare också utan hår. Men du bor i Kristiansand, säger man så? Det stämmer. Hur trivs du där då? Fin stad alltså.
riktigt fin stad. Det är ju väldigt mycket mindre än Stockholm. Men för min del så, alltså, det räcker för mig. Det är skönt för man hittar här. Jag hittar ju knappt hem till mig själv. Så att nej, jag trivs riktigt bra. Och du vet, alla är snälla och det är väldigt skön stämning här i Kristiansand. Ja, för du har börjat den här säsongen väldigt starkt. Hattrick i andra matchen, tre assist senaste två matcherna, 4 plus 3 på de 8 inledande totalt då. Berätta om ditt eget fotbollsspelande. Varför har det gått så bra den här säsongen? Ja, men känns som att det lossnar lite sådär. Jag har fått mycket förtroende från tränaren. Jag har en viktig roll i laget. Jag hamnar väldigt mycket med boll vid mina fötter. Får styra och ställa lite. Så att det har känts riktigt bra på just den fotbollsmässiga delen. Så det är väl bara att fortsätta där. Men sen, ja, jag har väl börjat träffa i mål istället för utanför mål liksom. Ja, det är en viktig detalj såklart. Det är en eller man vill göra mål. Ja, precis. Men har du utvecklat någonting i ditt spel då, skulle du säga, som har gjort att du har tagit det här steget och kanske börjar göra lite fler poäng? Eller är det mer att få förtroende från tränaren och växa in i det? Nej, men det är klart, jag har utvecklats jättemycket. Vi har väldigt duktiga tränare. Jag har kallat dem nördar förut. Men det är de. De är minsta lilla detalj. Går vi in, analyserar och massa sådana roliga grejer. Så att jag har utvecklats riktigt, riktigt mycket. Och det fortsätter jag göra varje dag. Det är alltid något nytt. Så att det är klart att det har hjälpt mig en del. Ja, känner du att det finns någonting i att AIK, dels att det är i huvudstaden och en väldigt stor klubb, det är lite mindre nu där du är i Norge. Är det lättare att utvecklas, kanske lite mindre press, eller vad känner du kring skillnaden att spela i Start och kontra AIK? Ja, men det är helt klart mindre press. Alltså man så. När det går dåligt en match i AIK, då är det storm. Men sen, till skillnad från här då, så ja, det blir ju automatiskt så eftersom att konkurrensen är betydligt mindre och det är inte lika många supportrar såklart. Så att de tar det lite mer lugnt här kan man säga. Och det är klart att det är press att spela för AIK, det är det. Precis som det är press att spela för Start, men kanske inte på samma sätt då. Men lite mer om AIK. Alltså, du började ju i Stocksund, provträna med Chelsea, men sen blev du AIK när du var 14 år gammal. Hur mycket har AIK betytt för dig? Vad skulle du liksom, om du tittar tillbaka på tiden i AIKU, framförallt i de olika ungdomslagen? Ja, nej men den tiden har betytt väldigt mycket. Som alla vet så är det ju en otroligt bra miljö att komma till som ung. Det är därför de har plockat upp väldigt många spelare. Och där tycker jag att AIK är väldigt, väldigt långt fram. Med liksom tränare som är väldigt kunniga. Och som fokuserar på utveckling framför resultat som vissa andra klubbar gör kanske. Så att det är guld att komma till AIK som 14-åring. Är det det som du tror är nyckeln till varför AIK varit så skickliga på att fostra unga spelare? Ja, det här med tränare tror jag har en väldigt, väldigt stor betydelse. Och sen också att otroliga faciliteter. Man får liksom tvättade kläder som 14-åring. Det är inte alla som får det. Så Nej. det är ju väldigt fina möjligheter att utvecklas. Ja. Du pratar om träningskulturen i Norge där, och det kanske är mer på seniornivå om man tränar hårdare. Men tror du att man skulle gynnas av att plocka med sig någonting från Norge av det du har upplevt nu i Start? Ja, det tror jag absolut. Ni har ju fått en norsk sportchef nu. Ja, precis.
spel. Så att han kanske kommer då med sin norska mentalitet och får alla att börja göra knäböj med 100 kilo liksom. Ja. Men är det bara, är det primärt styrketräning vi pratar om här, eller är det mängden träning också, eller hur skulle Det du är mängd, jämföra det? 100% mängden träning också. Alltså för mig, framförallt i AIK, så blev det väl, alltså jag blev lite frustrerad till och från, eftersom att när man inte spelade så fanns det inget alternativ liksom för någon som inte startade. Det här är ju alltid garanterat speltid, även fast man inte startar. Då finns det start två som det kallas, och de spelar i tredje division. Så att alla får ju garanterad speltid, och alltså de tränar ju lika hårt på nu under säsong som de gör på försäsong. Så träningsmängden blir ju helt annan från jämfört med vad vi hade i Sverige. Spännande. Men du, Det är inte bara Tom. det är liksom hela Norge jämfört med Sverige kan man säga. Ja, alltså har du hört om liksom hur andra klubbar också tränar, att det är en del av den större kulturen liksom? Ja, precis så. Det handlar om kulturen. Du var ju tidigt en stor talang inom fotbollen. Prata lite press innan. Jag tänker att det måste ha medfört lite press på dig att redan som ung fanns det många som ville och såg att det fanns mycket potential i dig och att det skulle hända grejer. Och sen så kom du in i ett AIK som det gick ganska svagt för 2020 framför allt då. Hur har du upplevt det när du har kommit upp till seniorfotbollen? Att det blev ju direkt in från alltså start egentligen, första allsvenska matchen mot Norrköping. Så jag vet inte, det kanske var lite tidigt kanske att man, jag vet inte, att man börjar med inhopp och sådana grejer, men jag tackade såklart för förtroendet och gjorde mitt bästa så. Nej, alltså det är som du säger, det var en tuff period 2020. Och det är väl kanske inte den optimala tiden att komma in för juniorer som mig, Robin, Erik Karl och gänget. Men det är väldigt så nyttigt att ha upplevt det och varit med om det på sin resa liksom. Ja. Hur mycket följer AIK idag? Jag kollar inte varje match, det gör jag inte, men jag kollar kanske varannan sådär. Ja, det är klart att det är tufft när det går emot som det har gjort nu senaste tiden. Men jag tror stenhårt på Brännan och på spelarna. Så om de fixar gräset på Friends så kommer det nog lösa sig där. Det tror jag. Av det du har sett då, vad tänker du mer spelmässigt som skulle behöva förbättras eller förändras då? Eftersom starten ändå har varit ganska svag. Nej, men det är väl, jag har en känsla, sen vet inte, jag har inte snackat med grabbarna om det här, men som kollektiv, att det blir kanske, lagdelarna hänger inte riktigt ihop. På ett sätt. Jag kollade matchen med en kompis, jag tror att det var mot, om det var Värnamo eller vilka var det var. Okej, okay, ja, Vilka det kan ha var. varit. Så det var väl vår analys ja, intentionen är ju att vara framåtlutad och sånt här, men sen om man är en halv sekund sen så förstörs liksom hela pressen, och det har vi snackat om väldigt mycket även i start, att hela laget liksom ska vara enade om hur man ska ta sig an motståndaren. Ja. Men sen, alltså jag vet inte det, men jag ser inte vad som händer på Karlberg och sådana där grejer. Men jag tycker att det finns en enorm potential, och vi har ju sett vad Brännström gjorde tidigare. Så jag tror att det kommer bli riktigt bra där. Tom, din tävlingsdebut kom ju mot Enskede, november 2019 på Friends i Svenska Cupen, och du gjorde ett riktigt fint mål den matchen också. Hur minns du den
matchen när du ändå fick göra debut? Ja, men det är klart, det minns jag. Jag har till och med spikat upp tröjan från den här matchen på väggen hemma i så att, ja, men det minns jag. Det var Heradi som passade med det. En fin pass och så jag bara rita. Ja, men det var ju ett väldigt fint mål. Det var ju en överkörning av Enskede. Visserligen så fick du hoppa in, men det var ju på Friends och jag tänker att det kan ha varit måste ha varit ett stort ögonblick för dig. Det var det verkligen. Och det kommer finnas kvar för alltid, det minnet. Men det var dessutom nästan på dagen faktiskt 2 år sedan som du gjorde ditt första och hittills enda allsvenska mål mot Östersund. Om du blickar tillbaka till den matchen, hur minns du den matchen och det målet? Det är också ett fint minne, men det var ju lite tråkigt för det var bara 8 personer på läktaren om jag inte minns fel. Eller de stod eller hur det var. Jag minns i alla fall att det var tomma läktare, så det var lite tråkigt. Men det var ett fint minne också, såklart. Du fick ju spela mycket under en tid då det inte var särskilt mycket publiken. Ja, det stämmer. Och det var ju lite tråkigt, men nej. Även alltså så här, detsamma som att spela för AIK, det är mäktigt att ha på sitt CV. Och sen då blev du utlånad till Vasalund och sen förra sommaren så blev du som sagt då IK Start. Ja. Hur kändes det? Det var ju en grej att gå till Norge, men hur kändes det att lämna AIK där och då? Kände du att du hade fått visa det du kunde eller hur upplevde du din exit från AIK? Nej, alltså det var väl lite sådär att det klickade inte riktigt helt enkelt. Så jag kände att, eller ja, du spelade inte jättemycket där i slutet. Det var hård konkurrens. Det var spelare som gjorde det bättre än mig som spelade framför mig. Och då kände jag att det är bara att ta fotbollen först och lämna tryggheten och sen dra hit där det finns bättre möjligheter för mig som fotbollsspelare att ta kliv. Men vill du en dag återvända till AIK? Ja, absolut. Jag stänger inga dörrar så. Men just nu så är det ju bara, så trivs jag väldigt bra här och känner att jag utvecklas hela tiden. Så att jag är nöjd som det är just nu faktiskt. Vi ska alldeles strax avsluta så ska vi prata med Ahmad Fakka, men vad tänker du kring kommande åren då, Tom? Nu går det ju bättre för dig här i Norge. Vad ser du framför dig? Vad har du för mål och ambitioner med fotbollen? Jag har stora ambitioner ska jag säga. Men det är väl att ta steget ut i Europa. Jag spelar ju utomlands, men det räknas inte när man spelar i Norge tycker jag. Nej, vi snackar Holland och sådana där grejer. Det är väl målet just nu. För att utvecklas ännu mer där och sen får vi se vart vi hamnar därifrån helt enkelt. Ja, vad tror du är bara rent fotbollsmässigt det som du behöver göra för att ta dig till exempel Holland då? Men fortsätter jag poäng. Och sen, alltså fortsätta spela mycket och spela bra. Så kommer det nog väcka intresse. Och först, eller ja, och sen vill man ju såklart gå upp i elitserien med start. Det hade ju varit pricken över i't. Ja, nej men för du är inne på att du utvecklas i Norge. Vad tänker du om det är så att det är en del av att du har bättre på fysiken eller om det är liksom delar i ditt spel som du har blivit bättre på som du vill fortsätta utöka som kan leda till att du gör fler poäng till exempel då? Ja, men det är väl en kombination av allt. Jag har svårt att lägga på mig muskler, det ska jag säga. Men musklerna har blivit starkare i alla fall, så det är bra. Men sen hade det inte varit fel om jag kunde lägga på mig 4 kilo till. För att det ska kunna gynna mig i till exempel den defensiva biten och där jag haft lite struggles, helt enkelt. De är på att gå in i dueller och sådana grejer. Och det jobbar jag på. Det är bra.
Ja, vi har fått en fråga på Twitter här från Crisinho som ställer en rak fråga här. När kommer du hem, Tom? Skriver han bara. Ja, men det får vi... Jag har inte tänkt någonting på det faktiskt. Men någon gång hade varit kul att återvända faktiskt. Mm, jag förstår. Ja, men stort lycka till här framöver då, och hoppas att du fortsätter spela fin fotboll och fortsätta producera poäng då, Tom, så hörs vi vidare i framtiden. Ja, tack så mycket för att jag fick vara med. Ett av Nordens största fotbollslag. En av världens största appar. Båda från Stockholm. Båda med större ambitioner. Från Stockholm till världen. Ja, då är vi tillbaka här i Studio AIK Live och nu har vi med oss Ahmad Faka direkt från Reykjavik-ish. Eller hur ska man beskriva var du befinner dig någonstans, Ahmad? Alltså, det är ju en helt egen stad liksom. En kallas Koppa Vågur, tror jag. Och det är typ 15 minuter från Reykjavik. Så du kan säga Reykjavik, okej. Okay. Ja, men precis. Jag var ju och kollade där och det stod att det var en av Islands största städer då, efter Reykjavik. Men att det låg precis jättenära, så det var nästan som att det var en del av det. Ja, det är på gränsen, så det är en del av det. Ja, ja, för du spelar ju för HK Kopparvågs då. Och det är reservation för uttal för det isländska laget. Men hur är det att spela fotboll på Island? Nej, det är ganska bra faktiskt. Jag trivs här. Laget är bra. Jag känner att jag har kommit in i laget bra. Och så, jag gillar kulturen här också. Ja, berätta mer om liksom, hur är kulturen? Alltså fotbollsmässigt skulle jag säga att det är mer... det är en direkt fotboll skulle jag säga. Att det är mer... alltså det är lite taktiskt också. Men det är mest... Det är mycket så här, transitions liksom. Det är fram och tillbaka och... Mittbackarna utsätts för en del dueller och så. Mm. Så det är en lite skillnad från Sverige faktiskt. Passar det ditt spel? Ja, det skulle jag säga. Eftersom jag tycker jag är en ganska duellstark spelare. Mm. Hur är nivån då skulle du säga? Nivån är, den är bra skulle jag säga. Den är lite, hur ska man beskriva det? Ja, jag har inte fått spela i Allsvenskan än, så jag kan inte jämföra det där. Men jag skulle nog säga att om man jämför med Sverige, så topp superettan och sen finns det en typ 2-3 lag som kan hålla allsvensk nivå. Mm, mm. Hur resonerade du när du flyttade dit då? Hur gick snacket om det nu skulle bli ett tillån för din del? Nej, det viktigaste det här året för mig, det skulle vara att få speltid. Det kommer vi fram till och jag känner att med speltid kan man utvecklas väldigt mycket. Så det var nog den orsaken som låg bakom att jag kom hit. Mm. Ja, för man ser där bakom, vi ska prata mer om fotbollen på Island och sådär, men man ser att du kan blicka ut över staden och att du har någon form av verktyg så att du kan, det är någon stor kikarvariant. Ja, det är någon teleskop. Jag vet inte vad det kallas exakt. Men den är stor. Jag ser så mycket, men vädret är inte det bästa just nu. Nej. Men ja, det ser ut som ett trivsamt boende. Eller hur trivs du? Nej, jag trivs ganska bra faktiskt. Det är en fin lägenhet. Eller var är lägenheten du frågar om? Ja, precis. Både lägenheten tänker jag och generellt i stan. Nej, jag trivs ganska bra faktiskt. Mm. Det rullar. Vad gör man de dagarna när man inte spelar fotboll? Alltså man kan göra allt möjligt. Man kan gå till stan och ta någon fika. Kanske ta på en promenad. För det är ganska lugnt här. Alltså precis där jag bor så är det inte så mycket ljud och så. Så det är ganska lugnt. Mm. Ja, vad brukar du sysselsätta dig med då när det kanske är fullt fokus på fotbollen? Alltså fokusen är på fotbollen såklart. Men ibland... har vi gått ut och käkat lite ute och så kollat runt. Mm. Men det mesta är boll och träning. Mm, jag förstår. Hur har det gått för dig personligen då? Du har startat 4 raka matcher nu, har jag
sätt du börjar komma in i det, eller hur skulle du beskriva det själv? Nej, jag skulle också säga att jag har kommit in i det ganska bra. I början, så första matchen, så spelade jag kanske, jag kom in från 23-24 minuter, det var någon skada. Och sen har det blivit fyra raka start som du säger nu. Nej, jag tycker det har varit utvecklande faktiskt, att få kontinuerligt med speltid och så. Hur har det gått för laget? Det har gått ganska bra faktiskt. Laget, de kommer ju precis upp detta år. Så vi ligger på fjärde plats tror jag just nu. Så det är ganska bra. Och Målet är hur? ju att det finns, alltså målet är ju att hålla sig kvar i ligan. Och sen finns det ett annat mål som är topp 6. Så vi siktar på topp 6 detta år. Och hur går det med språket? Alltså det är inte så mycket isländska här. Det är mest engelska. Ja, det är så. Ja, skönt. Annars känns det så tufft. Språket är ganska svårt skulle jag säga. Ja, jag förstår det. Men till din tid i AIK då, Ahmad, och dina ungdomsår. Du började ju, som många vet, som anfallare och gjorde ju väldigt mycket mål. Och sen gick du över till mittback. Jag är lite nyfiken på den övergången. Dels var det vem det var som kände att vi testar Ahmad som mittback här och hur det gick till. Alltså det kom i en period där vi hade en mittback i U19 som skulle på lån. Så vi var ganska, det var inte så många mittbackar just då. Och då ville AIK, vi hade möte, jag tror det var Magni på den tiden, och Ogneborsa. Hade oss, ja, då frågade mig om jag ville testa mittback liksom för att kolla hur det går. För att jag har varit mittback innan också när jag var typ 13-14. Då var jag till båda två mittback och anfallare. Och så testade vi 1-2 veckor och det gick ganska bra. Fick träna med A-laget och fick mycket feedback från A-lagstränarna. Ja, det var där det började. Saknar du att spela offensivt? Ja, det skulle jag säga. Ibland faktiskt. Jag saknar ju mål. Men det kan man Ja. göra på. Ja, det kan man ju. Men för som sagt, du gjorde ju ändå många mål under din tid som anfallare. Så att det känns ändå som att det måste varit ett svårt val sen att plocka ner dig på mittbacken. För man förlorar ju ändå också en målproducerande anfallare samtidigt. Ja, exakt. Nej, det var jobbigt då. Inte så jättejobbigt, men lite jobbigt var det. Att ja, nu är det en annan position. Men om man tänker positionsmässigt så är det finns liknelser mellan anfallare och mittback eftersom det liksom, du ser hela planen, men det är två olika perspektiv. Så själva bytet var inte så jättesvårt. Ja, just det. Vilka egenskaper skulle du säga är det som gjorde det här positionsbytet då? Alltså vad var det tränarna såg i att göra bytet? Min fysik skulle jag säga. Så när man har varit anfallare så vet man ungefär vilka bollar man skulle föredra att jobba på. Och det har jag försökt anpassa nu när jag bytt till mittback. Att okej, okay, så var det när jag var anfallare. Hur ska jag kunna göra det nu som mittback för att ge anfallarna de bästa förutsättningarna liksom? Så det jag skulle nog säga att anpassa sig och min fysik. Du har ju spelat med många duktiga ungdomsspelare som nu spelar i större ligor, till exempel Joe Mendes, Yasin Ayari med flera. Vi pratade med Tom tidigare om AIKs ungdomsakademi. Han var inne på att tränarna är skickliga och det är en professionell verksamhet även under ungdoms eller i ja, men på ungdomssidan. Vad skulle du säga om tiden för dig i AIKs ungdomsled och hur den har präglat dig? Jag tycker att själva tiden i akademin har varit jättebra. Det har varit professionellt som du säger. Det har varit en bra utbildning. Eftersom det har varit mycket individuella samtal med vissa tränare. Och just att utveckla det man vill utveckla och det man behöver att utveckla. Och sen vid sidan om har man också naprapater och ett helt gym. Så det har varit en ganska bra miljö.
Och du tillhör fortfarande AIK. Jag ska säga att Tom har ju lämnat och tillhör nu IK Start. Då. Men hur mycket följer du AIK från Island? Hur mycket har du kunnat fokusera på dem när du har ditt eget lag att spela för också? Nej, alltså de här matcherna som har spelats nu har varit på bra dagar. Så jag har kunnat se dem faktiskt. Så jag har ungefär sett allihopa. Ja, okej. Okay. För det har ju gått tungt under säsongen. Vad har du haft för tankar när du har suttit och följt AIKs inledande 8 matcher? Nej, det har varit tungt såklart. Men jag tycker att man ser på hur AIK spelar att det finns tendenser till ett väldigt bra fotboll liksom. Och jag har inga tvivel om att de vänder där faktiskt. Nej. Hur mycket drömmer du om, Ahmad, att en dag vara den som startar som mittback för AIK och få spela på Friends med mera? Nej, men drömmen är ju där. Det är liksom den långsiktiga planen att få komma tillbaka till AIK och ta en startplats. Mm. Mm. För det var inte så länge sedan, vi pratade februari 2022, för drygt år sedan då, som du fick göra tävlingsdebut, då mot Eskils minne. Vad tänker du när du tänker tillbaka på den matchen och du fick göra tävlingsdebut för AIK? Nej, det var såklart jättekul att träffa fansen och så. Men nej, det har varit bra faktiskt. Det är bra minne från den matchen. Mm. För sen blev du utlånad till Västerås och sen till Sandviken och nu är du på Island. Hur känns det att du har ju... Känner du att du har fått chanser ordentligt eller känner du att du blir utlånad för fort? Att du hade förtjänat en plats i truppen? Eller hur ser du på det? Hur jag ser på det att... Det är min, jag tänker så att min utveckling är, för mig är det viktigaste såklart. Och för att få den utvecklingen som behövs så behövs det mycket speltid och erfarenhet, speciellt som mittback. Så jag tänker att nej, det är bara att göra sina år här som utlåning eller som utlånad spelare och få den erfarenheten man behöver för att sedan komma tillbaka. Så jag känner ingen stress direkt. Nej, nej. Vad tänker du kring ditt eget spel då, Ahmad? Vad är det som du jobbar på och tränar på för att bli bättre? Var känner du att det finns en störst förbättringspotential? Förbättringspotential skulle jag säga beslutsamheten. Vilka beslut man kan ta utifrån matchbilden, vilken minut det är och massa sånt. Så det är det jag försöker utveckla just nu. Att kunna avgöra, är det här verkligen det viktiga, det som måste göras nu eller finns det bättre eller andra sätt att kunna göra det på. Nu, just okay. När man tänker. Ja, okej, okay, men precis. Utveckla lite hur du tänker då. Är det så här, när du ska gå in i brytningar eller med bollen eller både och? Hur tänker du? Nej, men jag skulle säga det både och. För att offensivt så kan man ibland ta risker. Men sen beror det på också när man ska ta riskerna. Och om man leder, om man ligger under och så. Matchbilden liksom. Och sen även i försvarsmässigt så men krävs det verkligen vara jätteaggressiv här? Eller krävs det bara hålla han liksom och sen börja om? Är det anfallaren i dig som vill kliva på hela tiden? Ja, exakt. Ja. Men för du gjorde ju, jag minns inte, men det var ju en match på Skytteholm som du spelade förra säsongen. Om det var i Svenska Cupen eller om det var, måste ha varit kanske en träningsmatch då. Som du fick mycket beröm för. Vet du vilken match pratar jag om? Ja, jag tror det är Degerfors. Ja. En träningsmatch. Precis. För då var du ju nästan felfri och var väl också dessutom ganska, som du pratar om lite grann, ganska offensiv i ditt spel, vilket jag uppfattade som att många supportrar gick igång på ganska mycket. Ja, nej, det var en rolig match faktiskt. Jag har goda minnen från det. Och som du säger, det var mycket de här anfallsinstinkterna. Att bara vinna bollen alltså högt upp och kunna bidra med mycket offensiv kraft. Mm, som mittback. Ja. Okej, men du pratar om utvecklingen och att vara utlånad en del av att utvecklas. Hur länge tänker du att du kan vara på testa andra klubbar tills du känner att nu vill jag faktiskt liksom, få chansen i AIK eller kanske lämna och byta någon klubb helt och hållet då?
Alltså, vi får se hur det här året går. Om jag får spela som jag gör nu mycket och få den erfarenhet jag behöver. Och sen så är det upp till tränarna och så kunna avgöra om ja, jag är redo för A-laget eller om jag behöver en till utlåning eller som du säger kanske byta klubb och så. Ja. Vi pratade med Tom om träningskulturen i Norge. Han var inne på att de tränar hårt och väldigt tungt också. Hur är den på Island? Alltså jag kom under en tid där det inte var att deras försäsong är jättelång här i Island. De börjar typ vid november kanske och har en jättelång till april. Så det var, jag kom i en period där det var ganska många matcher och sen åkte vi på ett träningsläger i Spanien. Men de här närmaste månaderna så har det varit jättemånga matcher. Så vi har knappast tränat ordentligt. Det har varit 3 matcher per vecka och så. Men nej, de tränar ganska hårt. De springer ganska mycket också. Så jag skulle säga att ja, det är ganska fysiskt. Mycket mer fysiskt än i Sverige, eller? Nej, inte så jättemycket, men jag skulle säga att det är mer fysiskt faktiskt. Vi har fått en fråga här på Instagram från Torbjörn Gustafsson. Till Facka här. Har du fått testa på en Kleinur eller torkad fisk än? Nej, nej. Jag är inget fan av torkad fisk faktiskt. Okej. Hur mycket har du tagit del av den lokala matkulturen? Inte så mycket faktiskt. Jag föredrar, när det gäller mat så vill jag inte gå ut från min comfort zone. Så jag äter det jag är bekväm. Okej. Och det finns ändå på träningsanläggning och sådär, eller? Ja, nej, det finns. Jag lagar mycket själv och köper massa grejer som, ja, som är ungefär som Sverige. Så ja, det är okej. Ja, men Ahmad, väldigt trevligt att prata med dig och kul att du får spela på Island och att det går bra för dig. Så hoppas vi att du fortsätter utvecklas och kommer tillbaka till AIK ännu vassare. Tack så mycket. Ja, och det var allt för Studio AIK Live idag. Vi är tillbaka med ett nytt avsnitt som vanligt nästa vecka på återseende.